En stekt med ketchup, fan. Hallå? Ketchupen är slut. Fint. Vet du vad jag kom på innan? Nej. Har man värmesaft? Ja. Då smakar det glögg ju. Jag tror jag har lite saft här bakom. Det står saft på bänken. Jävla tjuvar, va? De snor min saft. Men nu jävlar. Nej, de sprang iväg. Fan. Min saft. Men jag har lite kvar. Här ska vi se. Nej men åh. Det ser ut som bajs. Okej. Bajs. Det var inte gott. Alltså, vad sa du? Äckelpäckel. Jaha. Ja. Alltid någon som klagar på mig. Nej, jag är ful. Ja, du är det. Vad sitter du och säger? Va? Oj, vad det börjar klia nu. Åh fan. Det kliar. Men du, kom festen ikväll. Asch. Fan vad gott det är. Jag tar med mig det ikväll. Välkommen då. Detta livet. Ja. Du är så jävla hög. Jo. Hej tjockis, va? Sluta säga att jag är tjock. Jävel. Du är så jävla tjock och ful. Åh, sluta! Jag är motorbort. Och barnen får ingen post och ost. Är du socialdemokrat? Men vad säger dina pappor? Det mest samhällets uppbyggnad. Alltså vi måste ju framställa oss som bött. Jättemycket bött. Bög. Hej.